God afton och välkomna till Roa och Busa inför nya studenter och nyfikna. Det är jag som är Mille Milner och nu ska ni få träffa de sex deltagarna. Till Roa och Busa inför nya studenter och nyfikna. Det är alltså ni som är utvalda att göra en presentationsfilm om mig, Mille Milner. Jag önskar er lycka till. Mille, han minns hon. Han var ganska tyst i början. Hade svårt att komma in i gänget då. Ja, Mille, han är en schysst kille. Alltid med. En bra kille helt enkelt. Mille, jag menar väl på Mille? Fan vad nice, han var värst på festen kan jag säga. Mille, ja, jo, honom har det nog gått bra för. Han steker nog en hel del kan jag tänka mig. Han var alltid lite finare än oss alla andra. Paris, London, LA, Chicago, Tokyo, Baghdad. New York, hear the global DJs.